Tack så mycket. Lisen, kan, kan du berätta vad som är målet med Pontus Schultz stiftelse? Målet med stiftelsen är att fortsätta den rörelse som Pontus inledde under sitt liv, nämligen rörelsen mot ett mänskligare näringsliv. Och vi arbetar med hållbarhet, jämställdhet och mångfald. Och stiftelsen föddes ju ur en kris när Pontus, som jag var gift med, förolyckades i franska Alperna eh, mitt i livet. Och Pontus var chefredaktör för Veckans Affärer och eh, arbetade på ett ganska speciellt sätt med att driva förändringen mot ett mänskligare näringsliv tillsammans med näringslivet. Och, eh, när det här hände så var vi många som stod Pontus nära oss och kände att vi ville fortsätta den här rörelsen och att vi vill, inte ville att den skulle dö med Pontus. Mm. Och just den här dagen, det här arrangemanget som vi alla får ta del av, vad är syftet? Vi vill eh, jobba på samma sätt som Pontus gjorde med sina event, att skapa en mötesplats för alla de som driver den här förändringen så att man kan inspireras av varandra och peppas att ta det vidare. Eh, och eh, vi vill också hylla föregångarna. Det är ganska ensamt och ibland otacksamt att eh, ligga först i en förändring och vi vill se dem som faktiskt tar modiga beslut och belöna dem, uppmuntra dem, så att andra också peppas att, att ta nästa steg. Så Därför delar vi ut det här priset. Så Det är en mötesplats och en prisutdelning. Mm. Jag tänker, Nu är det nästan precis två år sedan som Pontus gick bort. Vad tror du han skulle ha tänkt när han såg alla människor som hade samlats här idag? Jag sa förra året att Pontus skulle fått hybris om, om han hade, hade sett det här. Och Jag tror att han... Han skulle vara otroligt glad att se att rörelsen fortsätter och utvecklas och förändras tillsammans med alla oss som fortfarande lever. Och Pontus var väldigt mycket förändring och väldigt mycket framtid. Så att Det här handlar inte om att bevara någonting lika mycket som det handlar om att, att föra någonting vidare. Så jag tror att många av er kände Pontus och de som inte kände Pontus hade han väldigt, väldigt gärna velat lära känna. Så jag tror att han har varit jätteglad och jättestolt. Jag vill också faktiskt passa på att tacka några som, som har varit avgörande för att det här ska kunna hända. Och då är framför allt Swedbank, som står för, för alla kostnader idag och Filmhuset, som har bjudit oss att vara här. Sen kommer vi tacka många på slutet. Vi kan applådera just dem. För att... Ja, jag tycker det